Hej och välkomna till NHL Legacy Edition! I förhållandet så, besegrade vi Växjö med 6-1 på hemmaplan. Och det står alltså 2-1 i matchserien just nu. Och det är ju lite bättre än 2-0 som det var efter de två första matcherna då. Idag så ska vi möta Växjö igen då, fast på bortaplan. Som ni ser så är det en bortaplan och sen är det en till bortaplansmatch. Så... Ja, det kommer bli två på rad nu här borta matcher då. Men vi sätter väl igång helt enkelt, så vi kör. General Grievous skriver yeah och så lite emojis. Ja, nice. Välkommen till streamen. Yes, vi ska se här. Vänta lite bara. Ska vi se. Kalahti är skadad. Det är ju inte särskilt bra. Hur ser det ut då i... I backparen, okej, Berglund där. Okej, Karlsson hoppar in. Okej. Ja, men det blir bra. 3D World skriver General Grievous. Ja, men det kommer snart. Ska nog spela in första avsnittet snart kanske. Men, yes. Nu är det dags. Det är final 4 och hade de vunnit förra matchen, då hade de kunnat ta SM-guld nu, men... Ja, det kan de inte idag i alla fall. Eventuellt nästa lördag. Men jag ska göra allt jag kan för att stoppa dem från att göra det liksom. Så vi sätter väl igång här då helt enkelt. Let's go. Ja, det gäller att vi spelar minst lika bra som förra matchen. För de kommer komma ut hårt Växjö nu. För de har hemmaplan. De har två vinster liksom sen tidigare. De har självförtroendet. Det gäller bara att vi kan... trycka ner dem direkt helt enkelt. Vi ska se nu här. Ja, de börjar få ett anfall. Men vi kanske kan rensa undan. Nej, det kan vi inte riktigt. Nu blir det farligt och det är utvisning. Okej. Powerplay direkt. Shit vad det blev wrecked i förra streamen, skrev General Grievous. Ja, de blev lite wrecked. Men nu kanske det ser ut att bli åt andra hållet här. För nu fick de ett powerplay. Och Simon Önnerud åker ut för en tripping då. Ja, det var inte så bra. Men vi får väl se till att klara det här numerära underläget då. Det gör vi inte. 1-0 Växjö. Det gäller att inte ge dem någonting. För de är bra på att sätta sina lägen liksom. Här har vi Corey Murphy då, som är i mål. Så kan det gå. Det var ju lite synd. Men det är väl inte så mycket att göra åt det just nu. Utan det är väl bara att inse att vi måste jobba mycket hårdare här nu. Och inte ta några utvisningar. För då kan... då vet vi inte hur det går här. Men nu ska vi se. Och Burn här nu i alla fall. Till Berglund som skjuter på Nilstorp. Ja, men skott på mål i alla fall liksom. Det är ju bra. antar jag. Men det måste komma lite vassare skott också. Nu ska vi se. Är Botteka nu i alla fall. Kan vi få ner till Kristoffer Persson? Yes, det kan vi. Persson skjuter. På täckande spelare. Det gäller att vi kan fortsätta att pressa nu och inte låta dem komma till någon farlig målchans. Helst. Jag täckte undan den. Bra där. Det kunde varit farligt. Oj. Nej, bra där. Hallå heller. Han tacklar målvakten. Don't underestimate hard difficulty, skriver General Grievous. Nej, det ska man inte göra. 5 tittare just nu, trevligt. Ja, det var en fin plock där av Pettersson Wenzel. Det kommer inte hjälpa oss att göra mål. Eller, kanske, vi får se. Brittén tekar i alla fall. Han förlorar den tekningen och de får till ett skott där. Men det är lugnt, nu ska vi se Brittén. Upp här till Tedenby. All right. Tedenby åker in, skjuter på målvakten. Det gjorde inte så mycket, men... Ja, jag fick till ett skott i alla fall liksom. Det är ju alltid bra. Nu ska vi se. Och Burn kanske kan få tag på den. Yes, det kan han. Vidare till Berglund här. Nej, Sund blev det. Upp till Brittén. Här har vi Tedenby. Tillbaks till Brittén. Och Sund som skjuter precis utanför. Oj, vad nära det där var. Ja, det där var inte långt borta. Nu ska vi se. Och Burn tar hand om det där. Nu ska vi se Sund här. Upp med en puck där till Tedenby var tanken. Men det blir icing. Ja. De fick en bra start Växjö, men sen dess, alltså, efter det har de inte haft så jättemånga bra chanser, men
Vi måste ändå göra mål liksom. Oj, oj, oj. Nu ska vi se här. Oj, oj, oj. Oj, nej, du skojar. Det ser ju så lätt ut. Mm. 2-0 till Växjö. Inte bra. Absolut inte bra. Vi får börja steppa upp lite nu. Kom igen, Abbott, bra. Upp här till Albrandt. Nu ska vi se, Albrandt åker in. Tappar puck, Abbott skjuter på målvakten. Och den ligger fri, ja, Växjö har den. Yes. Nu ska vi se, Persson bryter den passen. Nu ska vi se om vi kan kontra. Önerud åker in. Får in en pass till Abbott som skjuter på målvakten. Oj, vad nära det där var. Vad en fin chans. Nu ska vi se, oh, bra där, Persson igen. Upp till Almqvist här. Ska vi se om Albrandt kan ta i det här nu och köra upp bakom målet kanske. Nej, det kunde han inte. Han håller kvar den. Gen till Abbott, nej det gör han inte. Oh, typ, okej. Persson. Almqvist skjuter på täckande spelare. Aj, ja, slashing bra. Nu har vi en ett powerplay snart här. Önerud åker upp, skjuter på målvakten. Nu har vi ett powerplay i alla fall, 2 minuter. Och nu ska det bli mål. Det måste bli mål nu för oss. För annars så... Ja... annars skulle det bli lite jobbigt nu alltså. Men ja, vi ska se här nu. Christensen tekar i alla fall. Kom igen, vinn tekningen nu då. Kom igen. Nej, skit också. Ja, vi kanske kan få pucken ändå. Eller? Fin tackling i alla fall där. Ja, Almqvist åker ner och hämtar pucken. Nu ska vi se, upp här till Melin nu. Kom igen, jobba på. Melin, hittas in här kanske. Melin, nej. Det är dåligt, det är väldigt dåligt. Måste bli mycket bättre om vi ska ha en chans här. Nej, du skojar, oh my god vad den här där var. I boxplay för dem. Aj. Nu ska vi se, Önerud. Christensen, kom igen, nej. De är bra. Oj. Nu ska vi se här. Nej, de håller pucken. Skit också. Det här är boxplay för dem. Och de får lägen liksom. Det ska de inte få. Ja. Vi kommer inte till några lägen alls egentligen. Vilket är lite dumt. För det ska vi göra nu. Aj. Okej, upp här nu. Albrandt. 10 sekunder kvar på powerplayet. Christensen får till ett dåligt skott. Tedenby har pucken. Lite Albrandt. Tillbaka till Tedenby. Tedenby får till ett skott där på täckande spelare. Ja, bra tackling av Tedenby. Nu ska vi se. Albrandt. Tedenby igen som tappar klubban. Albrandt vinner tillbaka pucken. Aj. Abbott tar pucken nu. Okej, kom igen nu. Får vi till ett skott här med Berglund. Nej. Ja, vi har fått lite chanser nu. Men powerplay var ju väldigt dåligt. Oj, vilken tackling. Okej, vi kanske får pucken. Yes, Albrandt. Ner till Berglund som skjuter. Ja. Det är bra lägen, men de har bra försvar, Växjö. Och bra offensiv med, liksom. Så, det är därför de vinner första perioden då. Med 2-0. Kommer donera 60 kronor efter sista avsnittet i 3D World. Om du streamar någonting efter det, skriver General Grievous. Oj. Det låter ju trevligt. Ja, det får du gärna göra. Ja, det var ingen bra period av oss. Väldigt bra period av Växjö dock. De spelade väldigt bra. Men vi måste ju steppa upp väldigt mycket i andra perioden här. För vi vill ju inte ha en förlust idag. Det går inte. Nu ska vi se här. Abbott tekar i alla fall. Kan vi vinna tekningen? Det vore ju väldigt trevligt. Kom igen nu. Yes, det gör vi också. O'Byrne nu. Upp till Önerud. Tillbaks till O'Byrne. Vad tanken? Men nu blir det friläge för Växjö istället. Aj, han tar den bra. Okej, och burn nu i alla fall. Upp till Albrandt här, kom igen, nu kör vi på. Vi har 3 mot 2 kanske typ. Albrandt. Oj, den var till Berglund, yes, den kom fram också. Berglund, tillbaka till O'Byrne. Som får till skottet, nej det gör han inte. Jo, kanske ändå, vi ska se. O'Byrne igen, skjuter i mål, oj vad snyggt. Ja, det, vad ska man säga. Ja, det var tur att jag fick iväg det skottet där, för det var nära att de blockade den. Jag försökte skjuta en gång, men det gick inte. Men så skjuter jag en gång till och så pang går den in i krysset. Så det var ju lite tur kanske, men ja, eller tur och tur. Den, det är ett välplacerat skott helt enkelt av O'Byrne där. Ja, där satt den. Skills.se skriver General Grievous. Ja, det kan man säga. Det var ett fint mål. Mm.
Nu ska vi se här. Då är det bara ett mål ifrån kvittering. Och oh shit. Vi ska väl försöka kvittera också nu. Bretén nu. Upp till Terenby här kanske. Tillbaka till Bretén var tanken. Aj, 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 aj. Nu blir det farligt igen för Växjö. Växjö skjuter i stolpen. Oj. Oj, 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 oj. Det där kunde gått illa. Okej. Okay. Mm. Vi får inte släppa till de där lägena. Bra där av Sund. Okej. Okay. Mm. Nu gäller det att inte släppa in någonting. För då kan det gå illa. Alltså. Bretén nu. Upp till Sund. Okej, okay, nu ska vi se här. Sund skjuter. Oh, tror jag gick in mål. Det var nära. Ja. Vi är lite bättre nu. Men samtidigt så vet vi hur effektiva Växjö är när de väl får chanserna. Liksom. Typ nu. Oh, det var farligt. Tedenby. Okej. Okay. Upp där kanske till Örnerud. Så kör vi till... bort här som skjuter! Oh, vad farligt det där var. Det känns som det i alla fall. Mm. Det var... Det var lite läskigt. Men, ja, nu ska vi se. Kristensen tekar nu i alla fall. Kan vi vinna tekningen? Nej, kanske? Nej. De är bra på tekningar, Växjö. Och det är lite dumt, för jag menar, det är en ganska viktig del av spelet. Men... bra där av oss. Oj, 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 oj. Nu blir det farligt. Nej, de passar bort. En liten felpass där. Men det tackar vi för. Mm-hmm. Kom igen. Gäller att vi pressar nu som vi gör. Det är jättebra. Okej, okay, bra där. Törnberg kan åka upp nu. Törnberg har med sig Melin här. Melin skjuter därifrån på målvakten. Ja, ja men helt okej ändå. Jag menar, vi har gjort ett mål nu. Så jag menar, det är jämnt i alla fall. Kan vi väl säga. Men det gäller att vi sätter en till nu. För det behöver vi. Nu ska vi se om Abbott kan vinna tekningen kanske. Kom igen. Yes, det gör vi. Örnerudda pucken nu. Ger ni den här till Persson som skjuter på teckenspelare. Nu ska vi se Abbott igen här. Abbott till Almqvist som skjuter i mål. Oj, den går in, den styrs in av Per Albrandt. Viktigt, väldigt viktigt. General Grievous skriver: jobbigt för dig att klara Champion Road, men du klarar väl det. Du har ju pro skills, skriver General Grievous. Ja, just det, Champion Road i Mario Galaxy, eller vad säger Mario 3D World. Ja, men jag har klarat den innan, så det borde inte vara några problem. Men ja, det var en fin styrning där, så den är inte hög klubba eller sånt där. Så det är godkänt. Bra mål. Ja, trevligt. Om du vinner allt så kan jag donera en slant, skriver Switch Gamer. Ja, okej. Ja, visst, det låter bra. Ja, okej. Nu ska vi se O'Burn då i alla fall. Nu är det kvitterat här i Vida Arena. Och ja, det ser lite ljusare ut för oss just nu. Nu ska vi se, Tedenby åker in, skjuter på målvakten. Ja, det kunde gått där, men det gör det inte. Men tjena Switch Gamer i alla fall. Välkommen till streamen. Vi har 5 tittare just nu. Fortfarande. Som innan. Men ja, nu ska vi se. Abbott tekar i alla fall. Och han vinner den tekningen till Persson som skjuter. Oh, vilken räddning. Vilken plock alltså. Ja, det var inte dåligt. Men ja, vi ska se här nu. Abbott tekar igen. Vinner den tekningen igen. Och Almqvist skjuter precis utanför. Oj, oj, oj. Nu ska vi se. Albrandt till Abbott var ju tanken. Men så blev det inte. Örnerud kan vinna pucken i alla fall. Tappade den ändå där, det var inte så bra. Okej, okay, nu ska vi se. Nu kommer de Växjö här, boom. Få en tackling där av Almqvist. Okej, okay, Almqvist igen upp till Abbott. Nu ska vi se här, nu kan det gå undan här. Abbott. Nej, tappar pucken. Ja, jag vet inte vad jag höll på med där riktigt. Men vi tappar pucken ändå där. Den skulle jag vilja ta. Ja, nu ska vi se. Aj. Nej. Jo, vad bra räddning. Viktig räddning. Ja. Ingen delay på streamen, undrar General Grievous. Delay vet jag inte, men ja, det är nog lite delay, men inte så jättemycket tror jag inte. Jag har ju fiber och sådär, så jag har ganska bra nät, men det borde inte vara jättemycket delay. Kanske en, ja, 10-15 sekunder eller något sånt där. Jag vet inte. Men ja, det kanske ni märker bäst. Ni ser ju när jag svarar på era frågor liksom. Men ja. Oh shit, bra där. Oj, nu blir det farligt. Känner jag. Kom igen, täck. Bra där, okej. Okay. 3 sekunder kvar nu. Sund kanske kan få till ett skott. Skjuter där på målvakten. Ja men
väldigt bra period av oss där. Motsatsen från förra perioden kan man säga. De fick 2-0 förra perioden. Nu gjorde vi 2 mål. Så, Switch Game skriver att det är lite delay, men mycket mindre än förr. Okej. Ja, jo, men det var nog mer förr, ja. När jag hade sämre internet. Men, ja, trevligt. 2-2. Och ja, nu är det ju bara en period kvar och det är ju lika inför den liksom. Så den som vinner tredje perioden vinner ju matchen. Om det nu inte är så att det blir lika i tredje perioden också då. Då blir det ju en extra period. Men jag ska försöka att inte få det till en extra period, för det vill man ju helst inte liksom. Man vill gärna avgöra så tidigt man kan egentligen. Känner jag i alla fall. Blir mindre nervös då. Men nu ska vi se. O'Byrne i alla fall upp till Önerud. Kan vi kanske få in puckarna i mål kanske? Nej, det får vi inte. Oj, den är lös. Oj, jaha. Trevligt. Nu ska vi se. Nu kommer Växjö i alla fall, Redox. Oj, nej. Han har pucken, bra. Nu ska vi se, ut till O'Byrne här i alla fall. Upp till Önerud nu. Nu kan det gå undan igen här faktiskt. Önerud, nej, ja, den har vi ändå kanske. Albrandt ner till Berglund och den passen går inte bra. Men vi bråkar lite med honom där uppe så han inte hinner fram. Det var en bra strat. Okej. Okay. Aj. Täck skottet. Okej, vi vinner pucken ändå där. Nu ska vi se. Upp till Önerud, tillbaka till Abbott. Upp till Önerud igen. Kan vi få in den till Albrandt här kanske? Nej, det får vi inte. Då kan de vända istället. Aj. Please. Inget dumt nu. Inget dumt, säger jag. Okej. Okay. Almqvist. Upp till Tedenby nu. Kom igen. Britén som skjuter. Den är lös. Sund skjuter också på målvakten. Oj. Det där var nära. Persson nu. Tillbaka till Almqvist som skjuter också. Och den styrs framför mål. Men den går inte in. Ja, det är bra chanser för oss där. Men det gäller att de går in också liksom. Oj, vad farligt. Vad farligt. Okej. Nej, vad nära det där var. Det är så nära. Men vi vill ju inte att det ska vara så nära helst. Okej. Bra där, okej. Tedenby kan hämta. Tillbaks till Persson. Okej, upp här till BDT nu. Kom igen. Vi är offside, skit också. Tack för tipset i någon av dina Odyssey-videos. Med stället i Bowser's Kingdom. Skriver General Grievous. Varsågod. Där man kan få massa coins. Okej. Där man kan farma, just det. Men det är ett bra trick. Men nu ska vi se. Jag är bort Eka nu i alla fall. Några minuter kvar av tredje perioden. Ungefär 9. Okej. Önerud åker in här framför mål. Önerud skjuter. Och där är bort också. Huggen, men den går inte in. Ja, det var nära. Men nära skjuter ingen hare som man säger. Nu ska vi se. Berglund. Missar tacklingen. Nej, du skojar. De gör 3-2. Aj. Då är det... Växjöledning igen. Bara ett mål nu rock. Men det är fortfarande Växjöledning liksom. Så nu gäller det att vi får in en puck snart här. För annars kan det bli lite jobbigt. Kristensen förlorar sin teckning där. Han har inte vunnit många teckningar nu faktiskt. Så jag vet inte varför han får teka. Men shit. Bra Törnberg. Okej, nu ska vi se. Nu kan det bli, ja, inte friläge men... En bra chans i alla fall. Törnberg. In till Melin som skjuter. Det var ingen där framför. Nu ska vi se. Almqvist till Melin som skjuter också. Och den är framför mål. Den ligger lös. Nej. Ja, det var nära. Okej. Den bröts där offside också. Du måste nog köra mer aggressivt ifall du vill komma i kapp. Nu skriver Switch Gamer. Ja, det måste jag göra. Det måste jag verkligen göra. Vi måste... göra mål helt enkelt. Det är ju... Inte svårare än så kan man väl säga, men det är ganska svårt. Nu ska vi se. Bara tekar i alla fall. Kan vi vinna tekningen? Det vore ganska viktigt. Det gör vi också bra. Upp där. Nej, den skulle inte gå dit. Skit också. Så får man inte göra, för då får de pucken liksom. Och det är ju inte bra riktigt. Nej. Den är där. Okej. Berglund. Okej, upp till Abbott. Här har vi Önerud som åker upp här kanske. Vi ska se, Önerud åker, Önerud skjuter, Albrandt nu, skickar vidare den till Abbott, här vi, nej, den gick inte, den skulle inte gå dit, skit,
Nu är det en minut kvar. Och snart är det dags att ta ut målvakten. Åh, oh, vilken räddning. Vilken räddning. Okej, okay, bra tackling där, Wernerud. Kom igen nu, upp med pucken. Upp med pucken så vi kan ta ut målvakten nu. Bort med målvakten, okej. Okay. Sätter vi in en till spelare. Tedenby åker upp och skjuter. Så där får man inte missa, Tedenby. Så där får man inte missa nu. Det är väldigt farligt nu. Täck! Nej. Åh. Jag borde inte tagit ut målvakten där. Jag borde inte skjutit där. Eller jo, men det borde jag. Men alltså den, ja. Ja, det sket sig alltså. Det är fortfarande, ja, 45 sekunder kvar. Men jag menar, hur stor chans är det att vi kan göra mål nu? Jag vet inte. Inte jättestor tror jag inte. Men ja. Nu ska vi se här. Och Burn upp till Örnerud. Men du, han måste ju ta den i så fall. Det var lite svårt att ta kanske, men han måste ju ta den. Ja, det kanske bara är att ta ut målvakten. Ja, inte nu kanske, men så snart vi får chansen. Okej, okay, det kan bli lite svårt nu, för det är bara 10 sekunder kvar. Vi har inte fått något läge alls egentligen. Ja, nej, det blir förlust idag, hörni. Close, skriver General Grievous. Ja, knappt alltså. Jag menar, ja, ganska antar jag, men ja, de är bra, Växjö, helt enkelt. De är väldigt bra. Det gäller bara att vi måste få in puckarna liksom. Det räcker inte att göra två mål, tyvärr. Inte om man släpper in fyra i alla fall. Och jag menar, ja. Vi gjorde några snygga mål, men ja. Switch Gamer skriver, nu är det nog kört 3-1 i matcher mot ett bra lag. Är det inga odds? Inga bra odds? Nej, det är det verkligen inte. Ja, det gäller bara att vi vinner tre raka. Det är ju ganska svårt att göra det, men ja. Ja, vi får ju ta och försöka vinna nästa match och så får vi se hur det går efter det. Men 3-1, ja, nej, inte bra alls. You disappoint me, skriver General Grievous. Ja, jag disappointade mig själv också faktiskt. Jag borde gjort en lite bättre match där. Men 2-4. Rättvist resultaten då, tycker jag. För de var lite bättre. Men i nästa livestream så är det dags att möta dem igen då på bortaplan. Och om vi kan vinna den matchen så då vore det väldigt nice. Men vi får se. Det är mycket lättare att bygga i Mario Super Mario Maker 1 än 2, skriver Wigsplash Films. Men nu har jag ändå vänt i tvåan. Okej. Okay. Ja. Så kan det vara. Ja, men tack så mycket för att ni kollat på streamen i alla fall. Om ni gillar den så får ni gärna ge den en like. Så ses vi i nästa avsnitt då vi ska försöka få matchserien till 3-2 då, så ja. Hej då!